En av de stora utmaningarna för mig som släktforskare, det är att faktiskt dokumentera de källor där jag hittar informationen för att bygga mitt släktträd. Med Arkiv Digitals nya släktträd så blir det här hur enkelt som helst. Häng med så ska jag visa hur du gör. Här i menyn så hittar vi släktträdet. Vi trycker på den knappen och då kommer vi till den här startbilden. Här kan vi välja att antingen importera ett släktträd. Hur man importerar ett släktträd, det kommer jag att visa i en separat film. I den här filmen så kommer vi fokusera på hur du bygger ditt släktträd manuellt med hjälp av våra register. Det man börjar med är att lägga till en huvudperson. Så vi trycker här. Då får jag upp ett personkort och de här personkorten, de kan jag välja om jag vill fylla i manuellt. Då väljer jag först kön på personen. Här uppe ser du att det finns ett frågetecken. Vi trycker på det så kan vi välja om det är en man eller en kvinna vi vill lägga in. I det här fallet ska jag lägga in mig själv, så jag väljer att ha kvinnosymbolen. Jag kan också lägga in ett foto. Trycker på den och så får jag leta reda på en bild. Sen får jag anpassa den här rutan lite grann. Så, blir bra. Jag skriver in namn. Och så fyller jag i de uppgifter jag vill ha. Men om du inte vill knappa så mycket så ska jag visa hur du gör för att använda våra register. Ta bort den där. Här uppe i högra hörnet så ser du en mörkgrå ruta med ett litet släktträd i. Om jag ställer mig på den och så trycker jag ner muspekaren så kan jag flytta det här fönstret hur jag vill. Nu vill jag söka i ett register. Så jag går in här. Jag vill ha Sveriges befolkning 1975, för jag vet att jag finns med. Skriver in mitt namn. Och här kommer jag upp. Jag trycker på mig. Och då kommer jag in på det här registerkortet från Sveriges befolkning 1975. Här uppe finns en ny funktion. Lägg till i släktträd. Jag trycker på den. Och vips så kommer mina uppgifter in på personkortet automatiskt. Jag kan välja att lägga till plats. Och så trycker jag på skapa person. Och här ser ni att mitt personkort har blivit ifyllt. Flyttar jag på den här lite grann så ser jag att jag även har kommit in i trädet. Nu vill jag ju fortsätta bygga mitt släktträd. Och ett lämpligt steg är att lägga till pappa. Och han finns med i det här registret. Så jag trycker på honom. Lägger till i släktträd. Han var född i Sundsvall. Här kan jag även lägga till ett dödsdatum. Även här. Sundsvall. När jag ska mata in församling och socken så rekommenderar jag att du använder de församlingar och socknar som finns fördefinierade i programmet. Av den enkla anledningen att framöver så kommer vi att koppla ihop de här fördefinierade socknarna och församlingarna med en karta. Och då kommer du att kunna se på en karta vart dina förfäder är födda och vart de dog någonstans. Så använd den funktionen. I pappas fall så var det Sköns församling som gällde vid hans död. Så jag letar reda på den, väljer Skön Västernorrland och skapa person. Nu har det kommit till två händelser här i bilden. Hans död som jag matar in manuellt och hans födelse. Om vi går in och tittar på hans födelse så ser vi att vi har datum, vi har plats, vi har församling. Här kan jag välja om jag vill lägga till land. Men det bästa av allt, vi har fått in en källa. Och det är Sveriges befolkning 1975, alltså den här registerposten som jag använder för att hämta den här informationen ifrån. Smidigt va? Vi sparar. Nu har jag byggt ut mitt släktträd några generationer och kommit till Amanda Sofia Sandberg. Här ser ni att födelseplatsen i källan inte har kommit med. Här står det förlösa, så jag kan gå in och ändra på händelsen här. Skriver in
Lösa, Kalmars län. Förlösa i Sverige. Här ser ni att källan har kommit med. Källan i det här fallet är husförhörslängden. Och registerkortet som är från befolkningen i Sverige. Men vi har ingen födelsebok knuten till den här registerposten. Och födelseboken är ju en primärkälla, så den vill vi ju ha med. Jag ska spara den där. Just nu så har jag inte tid att gå in och titta på födelseboken. Så det jag väljer att göra då, det är att gå in här under noteringar. Och så kan jag lägga till en notering. Här kan jag skapa en notering. Här finns det ett litet hus. Så får vi flytta lite på bilden. Trycka på knappen igen. Här kan jag välja vilken typ av notering jag vill göra. Om jag vill lägga in en biografi eller en att göra punkt. Och det är en att göra punkt jag är ute efter. Så vi trycker på att göra. Och i titeln så lägger jag in en notering så jag vet vad jag ska göra. Kolla födelsebok. Och så sparar jag. Då får jag upp här att jag har en notering. Och här på Amanda Sofias kort i trädet så ser ni att det har kommit som en gul liten lampa. Så då ser jag visuellt att här har jag någonting jag behöver ta tag ifrån när jag släktforskade senast. Det där tycker jag är så smidigt, för det är så enkelt att glömma bort alla de här små detaljerna man har tänkt att kolla upp en annan dag. Nästa steg vi ska göra, det är att fylla i uppgifter om Amanda och Johannes barn. Och det enklaste sättet att göra det, eller det bästa sättet att göra det, det är att gå till Amanda eller Johannes så att deras kort här i släktträdet blir lite större. Här har vi tre stycken val. Här kan vi välja att göra Amanda Sofia Sandberg till fokusperson, alltså att det är hennes släktträdet utgår ifrån. Eller så tar vi den längst till höger, ättlingsvyn. Då kan vi se Amanda och Johannes ättlingar. Men den vyn som du kommer att jobba mest i, det är familjevyn. För i den här vyn så kan du lägga till föräldrar, du kan lägga till flera partners och du kan lägga till barn. Så här kommer du att tillbringa mest tid. Nu vill vi lägga till barn. Då trycker vi där. Lägg till barn. Och så går vi och väljer Olof Rudolf. Lägg till i släktträd. Vi skriver in Sundsvall där. Och skapar person. Vi går in och dubbelkollar på födelsen vilka källor som har kommit med. Här ser ni, det är husförhörslängden som registerposten bygger på. Och själva registerposten som i det här fallet är befolkningen i Sverige. Men om vi tittar på registerkortet så ser ni att här har vi också en födelsebok angiven. Och födelseboken är ju primärkällan, så den vill vi ha med. Så då trycker jag på den och så letar jag reda på Olof Rudolf i födelseboken. Och här får jag leta reda på rätt sida. Och här hittar vi Olof Rudolf. Han är andra barnet till Johannes Sundström och Amanda Sofia Sandberg. Och nu är det så smidigt att här, när vi redigerar händelsen, så har det tillkommit en knapp. Importera källa från bild. Då trycker vi bara på den. Här kan vi välja om vi vill fylla i ytterligare information. Eller så trycker vi bara lägg till. Och då kommer den här källan som är födelseboken med. Smidigt, eller hur? Vi sparar. Det vi också behöver göra, som jag glömde, det är att lägga in efternamnet på Olof Rudolf. Så, nu har vi fått in honom som barn till Johannes och Amanda. Här kan du också se att på Johannes, Amanda Sofia och Johan Fridolf så är det som små blodsdroppar. Och det betyder att här har vi raka anor till huvudpersonen som vi utgår ifrån. Sen fortsätter jag bara och fylla på med barn och föräldrar. Vi ska gå igenom de menyer som finns i den här bilden också. Längst nere till höger här så kan du högst upp maximera så du ser vad det står. Här på den första knappen så kan du titta på rapporter. Här ser vi platser, vilka platser som finns inlagda.
Jag kan se statistik. Hur många män och kvinnor. Om jag har någon av okänt kön. Jag kanske har glömt att lägga till kön på en person när jag matar in det manuellt. Och en medellivslängd. Det här kan jag också skriva ut. Nästa funktion är kontroller. Nu har inte jag matat in så många uppgifter än. Här kan du se ålder på människor, hur gamla de var när de gifte sig, när de dog, då ser det ut så här till exempel, och hur gamla de var när barnen föddes. Så gå in och kolla här ibland, för det här är en bra kvalitetskontroll, för ibland kan det ju hända att vi slinter på tangenterna och att det blir en siffra fel, och då kan vi fånga det med hjälp av de här kontrollerna. Här kan du skapa en person, och den personen hamnar fristående i släktträdet. På inställningar så kan du ändra släktträdets huvudperson. Du kan också radera hela ditt släktträd. Och använd inte den funktionen för ofta, för du raderar verkligen hela ditt släktträd. Så gör det med mening, inte av misstag. Vi minimerar den igen. Och så går vi över till vänstersidan. Och maximerar den. Här kan vi välja att gå bakåt ett steg, navigera bakåt. Då får vi ättlingar till Amanda Sofia Sandberg och Johannes Sundström. Går vi framåt så kommer vi tillbaka. Här kan vi gå till huvudpersonen. Vi kan zooma in om vi vill ha bilden större. Vi kan zooma ut om vi vill ha bilden mindre. Vi kan se den här klassiska anfädertavlan. Vi kan se ättlingavyn. Och vi kan se familjevyn. I den här familjevyn så ser vi här på Johan Fridolf Sundström att det har som blivit en liten familj här på kortet. Och det betyder att personen har ytterligare familjer. Så trycker jag där så kan jag gå in och se familjevyn på den här personen. Men jag ska visa en annan smidig finess. Och det är de här tre prickarna här uppe. För om jag trycker på dem så kan jag koppla bort personen ifrån vald position om det blivit fel. Jag kan ta bort personen helt. Jag kan titta på personakten. Och i personakten så ser jag de uppgifter som jag har lagt in. Jag ser föräldrar, jag ser händelser och jag ser länkar och källor. Den här kan jag också välja att skriva ut. Men det smidigaste av allt. Här kan jag söka i alla arkivdigitals register efter information om den här personen. Jag kan till exempel leta efter en bouppteckning i bouppteckningsregistret. Olof Rudolf var ju född 1886. Så om jag går in på registret Befolkningen i Sverige 1860-1947 så borde jag kunna hitta lite registerposter med honom. Och mycket riktigt, tre stycken registerposter. Så här kan jag på ett enkelt sätt komplettera personkortet med händelser. Jag kan till exempel lägga till en händelse som heter bosatt. Och då får jag gå in och titta på den här källan till exempel. Här har vi en husförhörslängd. Då kommer jag direkt in på den sidan. Och här hittar vi familjen. Den är överstruken. Och här ser vi att de flyttade från sjön. Kan vi skriva in datum här. 1889. Månaden är 12 och jag tror att det är en 3. Och de är överflyttade till nya boken. Och den här husförhörslängden slutar 1891. Kan jag gå in och titta. Här står inte vart de bodde någonstans, men vi är i Sundsvall, Gustav Adolf, så vi lägger till den församlingen, skriver Sundsvall där, och Sverige. Och så kan jag välja att importera källa från registerpost och importera källa från bild. Och har jag en egen källa jag vill lägga till, då trycker jag på lägg till källa. Och så matar jag in den manuellt. Och så sparar jag. Och då får jag upp den här händelsen att Olof Rudolf Sundström var bosatt i Sundsvall under den här perioden.
Och sen är det bara att gå vidare, ta nästa registerpost, kolla den husförhörslängden och knappa in under vilka datum som personen bodde där. Det här släktträdet som du bygger nu, det lagras i molnet. Det är bara du som har tillgång till det. Framöver så kommer du att få välja om du vill dela med dig av ditt släktträd till någon släkting så att den kan titta på det. Eller om du har någon släkting som du vill samarbeta med och bygga släktträd. Men det är ditt val. Nu ska inte jag uppehålla dig längre utan in och bygg släktträd.